Hej, Joel här från Forshaga-akademin. Och jag står här med Olle Lidesjö. Vad jobbar du med, ifall det är någon som inte vet det? Jag är försäljningschef eller ansvarig för svensk marknad på Pure Fishing AB Garcia. Sen år 2000, kan man säga. Så att jag har varit säljare sen jag började på AB 1985. Så det är 32 år nu som jag har jobbat på det här företaget. Respekt. Det har varit länge nu. Att jobba med. Ja. Hur kom du in i branschen och hur hamnade du där du är idag? Jag jobbade faktiskt i sportbutik och hade hand om fiskeavdelningen och var väldigt intresserad att komma ut som resande säljare. Det var egentligen mitt mål. Så jag pratade med mycket folk att det här är vad jag skulle vilja göra. Och då fanns det helt plötsligt en möjlighet på att komma in på ABU på den tiden. Så jag blev helt enkelt headhuntad in till ABU 1985 som säljare på södra Sverige. Och så småningom då när jag hade varit där så ville vår försäljningschef byta tjänst. Han ville gå in och börja jobba med produkter och då fick jag erbjudandet om att bli försäljningschef. Så på den vägen är det. Härligt. Vilken är den hetaste nyheten från ABU då? Vi har ju som du vet så många olika varumärken att jobba med. Men om vi då tar ABU så skulle jag väl säga... Nu har jag inte en sån i handen, men det är nog en Toro Max, en gäddfiskerulle, en lågprofilrulle i budgetklass som är fantastisk för de pengarna. Det är nog den grejen som jag skulle lyfta allra mest som enskild produkt. Härligt. Yes, vad tycker du om mässan hittills då? Det börjar närma sig mot sitt slut här nu. Det är alltid lika kul att vara här. Vi har ju slagit rekord hittills, fredag och lördag, i antal besökare. Idag vet vi inte riktigt, men det är så positiv, härlig stämning. Och sen är ju detta kick-offen för hela svenska sportfisket, skulle jag säga. Efter mässan så exploderar fisket över hela landet. Så att det här är en viktig del för oss att vara med här och visa oss. Yes. Ja, men riktigt härligt. Ja. Vi tar och tackar för mig där. Det gör vi. Yes, tack.